Hej och välkomna! Idag ska vi behandla fiberoptik, något som vi alla använder dagligen. Det bygger på en tämligen enkel princip, nämligen totalreflektion. Vilket innebär att när ljus är inuti en fiber så totalreflekteras det här och fortsätter att studsa inuti ämnet. Eftersom att fibern har högre brytningsindex än det omgivande mediet. Och eftersom det är ljus man transporterar så innebär det här att det går väldigt fort. Alltså det är mycket effektivare än annan informationsteknik som vi använt tidigare. Och det är därmed väldigt väl använt inom informationstransport och därför superbra. Nu kommer vi introducera två personligheter som kommer användas för att visa skillnader mellan fiberoptik och ADSL. En egenskap hos optiska fiber som gör dem mycket bättre än äldre kommunikationsteknik är att man kan skicka in många strålar samtidigt och skicka information åt båda håll samtidigt. Nu till den roliga delen, nämligen matten, där vi ska ta reda på den maximala infallsvinkeln för att totalreflektion faktiskt ska ske inuti fibrerna. Och layouten för fibrerna ser ni här framför er i bilden. Först, vi inleder med snällslag och kommer fram till att N0 gånger sinus av täta är lika med N1 gånger sinus av täta prim. Och det ska ni ju kunna vid det här laget. Sen går vi vidare. Och konstatera ännu en gång med snällslag att N1 gånger sinus av fi är lika med N2 gånger sinus av 90 grader. Och detta är ju kravet för totalreflektion. Att utfallsvinkeln måste vara större än 90 grader. Och en snabb påminnelse, sinus av 90 grader är ju 1. Så kom ihåg det. Nu, vidare. Ur den här lilla triangeln som ni ser i figuren så ser vi att sinus av täta prim är lika med cosinus av fi. Och det ska vi använda oss av, allt det som vi har kommit fram till nu, ska vi använda oss av för att ta reda på den numeriska aperturen. Vilket är hur man brukar ange den största infallsvinkeln. Och den numeriska aperturen definieras enligt N0 gånger sinus täta. Det kan vi nu skriva om först som N1 gånger cosinus av fi. Där vi använder oss av ekvation 1 och 3. Vi går därefter vidare och använder den trigonometriska ettan för att skriva om cosinus av fi. Som roten av 1 minus sinus fi i kvadrat. Detta kan vi sedan med hjälp av ekvation 2 uttrycka som roten 1 minus N2 genom N1 i kvadrat. Eftersom sinus fi blir N2 genom N1. Slutligen multiplicerar vi in vår N1 in i rottecknet och får ett hyfsat enkelt uttryck för den numeriska aperturen. Det finns naturligtvis några komplikationer med optiska fiber också. Och något som brukar ställa till problem är att man förlorar signal. Det här kan hända på olika sätt. Till exempel så kan det läcka ut om man böjer kablarna. Eftersom strålarna då kommer studsa med en annan vinkel. Och då kommer en del av amplituden att läcka ut. Det kan även hända om någonting händer med isoleringen runt ledningen så att det blir för högt brytningsindex utanför. Då kan det läcka ut genom frustrerad totalreflektion.